Nu ska du träna på det här hinderbana. Och så ska du gå så här. Och sen ska du komma tillbaka. Är du beredd? Kom. Varsågod. Winston. Alltså kom nu. Är du latmask eller? Är du riktig latmask? Alltså Winston, kom nu. Ja, sådär. Lite längre fram. Du ska träna, inte fuska. Okej? Men Winston, du ska bara träna med hinderbana. Gör man, gör. Mm. Och så gör man så. Och så gör man, och så hoppar man det här. Förstår du? Kan vi försöka en gång till då? Winston. Kan vi försöka en gång till? Kolla hur jag kastar. Kolla, jag får nu hämta. Men inte första. Då får man hämta den boll här som jag har i min hand. Kolla hur jag kastar. Ja, men Winston, kom tillbaka. Jag ska träna med det här. Alltså Winston, det här går inte. Jag tror du behöver lära dig. Behöver träna hinderbana till exempel de här. Alltså hur svårt kan det vara? Jag kan inte gå in igenom. Och jag kan inte springa sådär, för jag är ingen hund. Det enda som är hunden, det är Winston och Dexter. Men de verkar vara lite svåra med att gå igenom den där. Du vet, den där som är runda. Och nu springer han sig väl så. Nej, då får det bli en annan dag helt enkelt. Då får det bli annan dag. Sorry, fans, om ni blir försvinna. Förlåt, nästa gång ska jag försöka. En ny försök. Och om ni inte går heller, då kommer jag inte göra om det flera gånger. Då får det bli som det blir så här denna gången då. Okej? Okay?